Erik? Ja? Nu är det slut med leken, nu kommer allvaret igen. Yes. Jag har ju en del klagomål, måste jag säga, med ditt ledarskap. Och nu blir folk upprörda och tänker, ja vadå? Jo, den här taktiken med matchen att vi ska ligga under hela tiden, tycker jag är konstig taktik. Jag förstår, Tyskland, England, vi ligger under och sen kommer vi oavgjort eller medvetet. Ja, för att vi ska få lite tuffare och framförallt få lite bättre uppskattning efter matchen. Ja, precis. Jobba bäst i uppförsbacke, ja, är det så? Ja. Nej, men är vi lite trögstartade eller är det... Det är ju tungt motstånd, det måste man ju säga. Ja, vi möter dem som jag tror är rankad 2-3 i världen. Så att det är hyfsade motstånd som vi har. Men självklart så önskar jag att vi slipper hamna underläge. Det gör vi. Ja. Hur ser en arbetsdag ut för en förbundskapten? Vad gör du på dagarna? Det här beror helt och hållet på vad för dag och vilken vecka det är. Det kan vara allt ifrån väldigt, väldigt mycket jobb och lite lugnare i vissa perioder. Och nu är det lugnt med fotbollen, inga matcher just nu här då. Nästa match blir i januari när vi ska på en turnering till Thailand. Men nu är det planeringen, ska ta ut en trupp om en vecka ungefär då, till de som ska åka med till den resan. Jag är med sponsorer, jag håller på med tränarutbildning och föreläser där. Det rullar på rätt så bra. Ja, jag kan tänka mig det. Vad sa du? Turnering i Thailand. Och sen Argentina, någon träning? Argentina i februari här på nya arenan då igen. Det blir en höjdare, får vi ett nytt världslag här. Ja, så att, det var viktigt att vi fick vinna den första matchen så vi slipper känna det att vi har förlorat de två första matcherna innan vi har första tävlingsmatchen i mars då mot Irland. Ja, och den är, var den i mars eller var, när är det? Den är mars. Den är, och då är det VM-kvalet igen. Då är det VM-kval, då gäller det igen. Ja. Hur mycket kan du som tränare, coach och hur mycket kan du påverka utgången av en match när matchen pågår? För det, alltså, det är klart att du skriker då. Bredda på kanten, sprid ut dig, håll käften Zlatan, backa ner. Men alltså, kan du påverka och ändra? Ja, de möjligheter. Det beror på vilken arena det är, men är det 70-80 000 så är det svårt att få fram någonting ut på plan. Så det är svårt att ändra under en match på så sätt. Där har jag möjligheter innan och givetvis vilket lag som startar. I paus har jag möjlighet att ändra. Jag kan göra ett snack och få ett... Och så har jag tre byten som jag kan göra och ändringar på. Då. Så att, pausen är viktig, för då har man chansen att få snacka med spelaren. Som mot Tyskland till exempel så stod jag och längtade till pausen i första halvlek. För då hade vi det jobbigt helt enkelt. Ja, men det måste vara ett bra snack där i pausen, det kan man ju lugnt säga. Ja, det var ett bra snack. Och sen handlar det om lite tur också. Det är mycket tillfällighet det här i fotboll. Jo, det är klart. Jag kan ju tänka mig att du inte gick in i pausvillan och sa okej, grabbar, nu gör vi, säg 4 mål. Är det okej? Och så går vi ut och ger järnet liksom. Nej, det hade inte varit. Det hade inte känts att de var förtroendeingivande liksom. Ja, nu har de gjort 3 så kan vi göra 3 också. Utan för mig var det att försöka få se att vi skulle kunna vara vinnare även fast vi kanske inte vinner. Nej. För mig kan man vara vinnare fast man förlorar matcher. Om man gör sitt bästa, om man verkligen gör sitt bästa, att man kan se sig själv i spegeln. Man kan se sig själv eller varandra i ögonen. Vi har gjort vad vi kan. Då är man och det var vinnare. Det ni pratade om. Ja. Jag ska gå vidare och prata med... Vad tror du om Öster? Måste du vara neutral eller kan du kommentera Öster som ska gå upp i Allsvenskan nu? Jag måste vara neutral som förbundskapten, men... de ser spännande ut. De har gjort en fantastisk säsong i år tycker jag. Så att, finns ju Arne där också, så det ser spännande ut. Mm. Det är så neutral du måste vara. Det ser spännande ut. Sundsvall åkte ut. Ja, det ser mindre spännande ut. Det ser mindre spännande ut. Ja. Du kom ju Helsinge och så karriären startade kring Sundsvall, va? Ja, som tränare började med IFK Sundsvall där uppe. Så att, när det, som norrlänning så vill man ju, det gick tungt för Umeå här också. Så att, man vill ju att norrländska lagen ska hänga kvar där uppe, det behövs. Ja, när du spelade, du slutade rätt så tidigt men du var rätt så duktig. Vi har läst på minsann. A-truppen tidigt. Ja, om jag får säga mig själv så hade jag kunnat bli en världsspelare, det tror jag. Ja, så det här med självinsikt, det behöver man inte ha som förbundskapten. Nej. Jag gjorde tyvärr illa knät när jag var 18 år. Så att... Ja. Vad var du för sorts spelare då? Var du en tung mittback, Mellberg eller en dribbelmässig? Nej, som ungdomsspelare var jag mest mittfältare. När jag gjorde A-lagsdebut så var det högerback. Och jag spelade forward. Jag var nog allround. Eller jag ska säga lagom dålig på alla platser.
Men du har ju varit väldigt framgångsrik som tränare, det måste man ju ändå säga. Och det måste du vara ärlig mot dig själv också. Alltså, vad är det som gör dig till en framgångsrik tränare och ledare? Vad tror du? Ja, jag brinner för det hela. Jag brinner verkligen för att lyckas med de grupper som jag har. Jag älskar att jobba med folk. Det är någonting fantastiskt att få jobba med en grupp människor mot ett mål som alla är beredda att lägga ner 100% på det. Eller det är en fantastisk känsla när man lyckas. Så det är nog det, är liksom det här med att kunna motivera, kunna engagera. Det tror jag är en av mina styrkor. Mm. När det gäller att scouta nya förmågor och sånt, vi pratade om innan sändning också, att hitta de här Guidetti och 18- och 16-åringarna och sånt. Är vi bra på det? Alltså, finns det en återväxt? Jag blir ju alltid nervös som handbollslandslaget som hade en snittålder på 59 år. Alltså, förbundskaptenen var yngst, kändes det som. Nej, men de var ju äldre och så. Då kände, nej, vi vill ju fortfarande heja. Hur ser återväxten ut i svensk fotboll, tycker du? Nej, men jag tycker det ser väldigt spännande ut. Vi har våra ungdomslandslag nu har gått bra här och alla har kvalificerat sig till nästa omgång. Så jag menar, vi är ett litet land så det är väldigt, väldigt viktigt att vi tar hand om våra talanger. Sen är det många idrotter som ska slåss om de här talangerna också i Sverige. För vi är framgångsrika i många sporter. Men det känns bra även om vi då inte har samma förutsättningar som de stora länderna. Om du tar Tyskland som vi slogs med här, eller slåss med i VM-kvalet. Vi har ungefär på här sidan ungefär 175 000 registrerade fotbollsspelare i Sverige. Mm. Tyskland har 4 miljoner. Det säger lite vilka proportioner det är. Liksom. Men vi är rätt bra ändå, trots allt. Ja, vi fick 4-4. Ja, absolut. Men det är bra stämning i truppen, det måste det vara. Ja, men vi måste vara bättre än på annat då. Och en sak som vi måste vara bättre än motståndarna, det är teamwork eller lagkänslan, gruppkänslan då. Mm. Om vi ska kunna slå de här lagarna som har fler skickliga individuella spelare än vad vi har och fler antal spelare att välja på, så måste vi vara bättre på någonting annat. Så en sak som jag tycker vi är riktigt, riktigt bra på, det är en härlig känsla i gruppen. En annan sak som jag tror vi är bäst i Europa, det är att käka mat också. Ja, vilken avslutning. Tack så mycket Erik Hamrén som har kommit hit. Lycka till nu, träningskampen och scoutingen och allt vad det innebär.